Hej kompisar. Hej hej. Det är lördag och vi ska spela in lördagshäng och vi kommer inte kunna visa något i spelet idag, så jag tänkte vi levlar under tiden. Oj, där var ett staket. Alltså din pony är så liten och så springer du. Kom, vi går ner till galoppbanan och börjar där. Jaha, jag trodde vi skulle börja. Nej. Eller det kanske du trodde, men det blir inga av. Jag tänkte att vi ska prata om spoilers. Ja. Mm. Och hur... Ja, om man vill sprida dem eller inte. Hur känner du? Om jag säger alltså, spoilers på Star Stable, vad säger du då? Alltså det är ju vissa kreatörer på YouTube, tänker jag främst. Mm. För det är oftast där jag hittar spoilers när jag liksom är på YouTube och bläddrar. Och... Alltså det är lite dubbelt, för jag förstår folk som inte vill bli spoilade. Men jag är så ospoil-känslig, eller vad man ska säga. Jag tycker liksom... Jag är den personen som kan läsa sista sidan i en bok, eller sista kapitlet, bara för att jag blir otålig och vill veta vad som ska hända. Så för mig gör det ingenting om jag skulle bli jättespoilad, liksom. Utan jag blir mer typ taggad bara, åh, kommer det här komma kanske? Alltså jag är typ lite så här, alltså jag är lite kluven, för att det kan vara typ så här, om det ska komma nya hästar eller ny utrustning eller ett nytt område, då kan jag tycka att det är roligt. Däremot vi säger att det kommer nya huvuduppdrag och sen så är det någon som, jag har inte gjort huvuduppdragen, vi säger att jag är, jag vet inte, bortrest eller jättesjuk och inte orkar spela. Och sen så kollar jag på Instagram. Och så är det någon som har skrivit ut hela... Alltså allt som händer. Och allting liksom med uppdragen. Då blir jag så här, jag bara... Mm, kul typ. Så alltid när det är uppdrag och jag inte hunnit... Alltså tills jag har gjort uppdragen så öppnar jag inte ens Instagram. Eller Facebook. För det finns ju lite Star Stable-grupper där som är med i. Och vissa har ju regler att man inte får spoila, men andra har ju inte det, så vissa lägger ju upp liksom så här, ja men allt som har hänt i uppdraget, eventuella belöningar och så här också liksom, ja men typ direkt, så får man ju tänka på att det är ju olika tidszoner också. Ja, så att precis. Alla spelar ju inte samtidigt. Så där ja. Vad har jag för rykte här nu då? Jag missade att göra igår. Jag har 825 nu. Nu ska vi se här. Den är ganska högt upp. Ner. Nej, den är ganska högt upp. Högt upp säger du. Ja. Vi, vänta. Silverglades kungliga tävlingsbana. Ja. Jag har 725. Ja. Ja, då missar du att göra tävlingen då. Ja, jag var inte inne i Star Stable Olivia. Nej, men jag var upptagen. Ja. Vart vill du gå nu? Du får bestämma helt och hållet. Marley, okej. Okay. Men vad tänker du om så här, alltså hästar och liknande? Om det är hästar alltså, som... Alltså kan vi kanske prata om först och främst vad vi räknar som spoilers? Alltså det jag räknar som spoiler, det är allt som Star Stable själva inte har gått ut med. Mm, precis samma här. Det är precis samma sak för mig. För har Star Stable lagt ut en post på Instagram eller på hemsidan eller deras Twitterkonto eller vad som liksom, då har ju de själva tillkännagett att den här saken kommer komma. Och de visar lite typ teaser på vad som ska ske. Det har och en teaser gjort. Och spoiler är inte samma sak. Nej. Det verkar vara lite svårt att förstå för en del. För grejen är att alltså, om man inte vill veta någonting alls om vad som kommer komma i spelet, då får man ju låta bli att alltså, läsa på Star Stables nyheter till exempel. Alltså om de nu den här veckan när galoppbanan kom, eller kom, alltså när de, ja, hela uppdragsserien med galoppbanan, då skrev de ju längst ner om den här festivalen som kommer att komma. Ja. Och sen då liksom säga att det är en spoiler att säga att festivalen kommer, då är det liksom, ja, fast det står på nyhetssidan där du läser om vad som har hänt i den här veckans uppdatering.
Och vill man inte veta något sånt, då får man ju låta bli att läsa nyheter. Alltså jag vet inte, jag tror att det är väldigt svårt att hålla sig ifrån. För att nu till exempel så ser man ju en liten bit av det på launchen redan när man startar spelet. Så att jag vet inte, alltså jag tror att det är väldigt svårt att hålla sig ifrån, alltså helt. Särskilt när man inte ens kan, alltså du kan liksom inte ens starta spelet utan att se någon form av nyheter. Och ja, men som du säger, alltså det som Star Stable själva har laddat upp, eller vad man ska säga. Mm. Det som de vill visa. Jo, men det är, alltså, det är ju inte en spoiler, utan det är ju typ mer, vad ska man säga, typ reklam. Titta vad som kommer komma till vårt spel. Gud vad kul vi kommer ha det. Det är liksom en teaser. Ja. Medans när det är kreatörer som lägger upp, alltså när de har varit inne i filerna och kikat. Jag vet inte alls hur det funkar nu, alltså hur man kommer åt det, för jag vet att på, jag tänkte säga på min tid, helt oironiskt säga på min tid, nej, men förr så hade du börjat spela, eller spelade, började du spela efter att man kunde bli en vildhäst i spelet? Eller hade du... Nej, utan man kunde inte bli en vildhäst när jag började spela. Right, det kom senare. I alla fall. För länge, länge sedan så kunde man inte vara en vildhäst lika lätt som man kan nu, där man bara kan gå in, alltså på inställningarna och klicka i att man vill vara en vildhäst och visa andra vildhästar. Utan då var du tvungen att gå in i filerna på din dator och ta bort alla filer som heter pants. Och sen kunde du vara en vildhäst. Då såg du alltså ingen, alltså inga spelare överhuvudtaget i spelet. Du tog bort dem helt. Ska vi, jag ska se om jag kan, ja, jag kan lämna in pant. Och då så såg man ju spelfilerna. Alltså det var mycket, mycket enklare att komma åt dem då. För att då var det liksom bara klicka på Star Stable-mappen och kolla i den, helt ärligt. Mm. Och då såg man liksom, ja men hästraser och, ja. Man kunde se det mesta där. Och då kunde man ju se om det fanns raser som inte fanns i spelet som låg där. Men nu vet jag helt ärligt inte hur de gör, om de använder sig av något tredje hans program liksom för att komma åt det. Jag har ingen aning. Jag har inte varit inne och pillat i filerna på, ja, sen man kunde bli en vildhäst i spelet enkelt och smidigt liksom. Så jag vet inte hur det funkar nu. Så det är liksom ingenting som, ja men som alla gör på samma sätt som de gjorde då, eller förstår du vad jag menar? Då var det liksom en så här typ, ja men en vanlig grej att man bara, om jag går in i filerna och raderar det här och ser vad som händer, typ man kunde ta bort träd, man kunde ändra, ja men färg på hästarnas man, alltså såna grejer typ, alltså väldigt oskyldiga saker som inte förstörde för någon annan. Alltså det enda man gjorde var ju att man kunde ju förstöra sitt eget spel. Ja. Och ja, det man fick göra då var ju avinstallera och installera om det, så det var ju väldigt oskyldigt skulle jag säga. Ja. Nu är det ju liksom precis. Att ja men vissa har tagit in och liksom ändrat spelet för andra också. Men ja, det hör inte till det här, men ja. Nej, men jag vet inte. Det är, någonstans måste man ju ändå se skillnad på just teaser och spoiler. Ja. Liksom. Nej, men sånt som Star Stable inte själva har gått ut med. Som nu till exempel senaste dagarna så har det kommit ut massa videor. massa videor med saker som kommer komma på den här festivalen, Ryttarfestivalen, vårfestival, jag vet inte vad vi ska kalla det. Alltså jag tror nog jag kommer välja att kalla det vårfestival, eftersom de har skrivit att de kommer att satsa på, istället för massa små event, satsa på ett lite större varje årstid. För de lägger ihop eller så då tror jag det är smidigast att kalla det för vårfestivalen, så vet man vilken årstid man pratar om. För jag vet ju, just eftersom jag vet att du inte bryr dig, eller vad man ska säga. Så brukar jag brukar skicka till Olivia när det kommer ut någon sån här spoiler. Jag bara, Olivia, titta! som nu, vi behöver ju inte säga vad det var, men jag frågade ju, ska du köpa det här och det här? Och, ja men alltså, så här liksom. Ja. Men nu senaste dagen har det kommit ut ganska mycket spoilers med...
ja, men vad som kommer finnas på den här festivalen utan att vi behöver spoila saker som de själva inte har lagt upp nu. Men, och sen nu efter det så har Star Stable laddat upp på Instagram, va? Men jag såg den på YouTube första gången. En liten så här teaser trailer till vad som kommer komma på den här festivalen. Mm. Och den finns att se på YouTube nu. Det är liksom bara söka på Star Stable på YouTube så kommer det upp. Det är liksom Star Stables eget konto, så det är inte så här någon annan som har varit och rivit och sen laddat upp liksom, utan det här är information som Star Stable själva har gått ut med. Mm. Och då där i kan man ju se liksom, för det här saknar jag lite på, alltså förut så var det lite så här att det var väldigt många i community som satt och letade i just sådana här teaser trailers eller vad man ska säga, alltså för nya områden och så. Och det var på den tiden som bloggar var stort. Det känns som att det är typ helt utåt. Jag vet inte om det är fler som har slutat blogga på, av samma anledning som jag har gjort, för att jag har haft så mycket problem med den bloggportalen jag använt, alltså plattformen. Mm. Det är liksom, det är svårt att logga in, saker sparas inte, alltså så här, så att jag bara, nej, jag orkar inte. Och jag vet inte om det är av samma anledning som många andra har slutat blogga, eller om de helt enkelt bara har tröttnat på det. Men på den tiden så var liksom bloggar större än Instagram. Hur sjukt det låter nu liksom, men ja. Och då var det väldigt många som satt och liksom analyserade varenda liten pixel i de här teaser-videorna som Star Stable har laddat upp. Bara, titta här bakom det här staketet vid 0,25 sekunder in i spel i videon. Då ser man det här och alla bara, wow, det kommer vara det här. Alltså typ så. Och jag saknar det lite, för nu är det typ så här, alltså nu letar vissa personer upp exakt vad som ska komma, vilka färger det kommer komma i, och så lägger de upp bilder på dem och man bara, ja, fint, kul att det kommer till spelet, men det blir ju ingen överraskning. Och där Nej. Tycker jag att det är en sak, för att om det är till exempel på YouTube så är ju de flesta väldigt bra på att skriva liksom spoiler med stora bokstäver, och vill man inte bli spoilad och ändå klicka där, då får man faktiskt skylla sig själv, tycker jag. Men jag tycker att Instagram har alltså blivit sämre, just eftersom du får upp massa grejer från personer du inte följer. Och jag följer inga spoilerkonton på Instagram. Nej. Men jag får ändå upp sånt i mitt flöde. Och då kan det vara så här, alltså vissa lägger liksom, många lägger alltså en bild först och sen får man liksom swipa för att se de andra bilderna. Men en del gör ju inte det, utan de lägger upp, ja men vi säger att det ska komma, vad ska vi säga? Vi säger att min häst här som jag rider på kommer komma i en helt annan färg. Vi säger att den kommer komma i lila. Bara för att. Och då så kan de liksom lägga upp den här bilden helt bara öppet i flödet. Och även om jag inte följer den personen så ser jag ju den bilden och blir spoilad. Även om jag kanske inte ville det. Det är lite det. Alltså, för vi har ju en spoilerchat i Sneaky Dragons som man får välja om man vill vara med i. Därför så skickar vi inte i våran vanliga klubbchat, utan då skickar vi om det är något nytt så här i, ja men i den spoilerchatten. Och det är liksom, ja men vi delar andras spoilers. Det är inte så att vi själva sitter och letar upp saker och bara titta här, utan det är liksom, ja men de som gör spoilers på YouTube eller på Instagram, och sen så, ja men delar vi det till varandra där liksom. Och är man med i den chatten, då får man ju räknan blir med att bli spoilad liksom. Ja. Men jag vet, alltså ibland så tycker jag att det är kul och om man ser spoilers så här, och ibland så blir det liksom man bara, jaha, kunde du inte låta det bli det här? Bara låta det inte vara en överraskning typ. Men jag tror det handlar lite så som du var inne på, vad det handlar om. Mm. För det är, men som sagt, just huvuduppdrag är så sällsynta. Ja. Vilket gör liksom att när det väl kommer, då vill man liksom, det ska vara nytt, det ska vara spännande, man vill inte veta vad som sker riktigt. Medans om det kommer, säg, utrustning eller hästar, så tycker jag att det är så här, alltså där brukar jag ändå Star Stable själva tisa en stund innan de faktiskt släpps i spelet liksom.
Och då blir det lite mer så här att man blir taggad typ på att se, alltså man blir taggad på att köpa dem eller vad man ska säga. Men jag blir det, alltså när jag ser, alltså vi säger att de, ja men fortfarande, vi säger att min häst skulle komma i lila. Nu kanske inte det är den häst jag skulle bli jätteglad på om det kom, men vi för enkelhetens skull, då kanske jag så här börjar tänka på, ja men den ska heta det här, den kommer passa i den outfiten och sen så om jag ska köpa den eller inte liksom. Däremot uppdrag, det är ändå någonting man sitter och gör. Alltså ett bra tag, eller förhoppningsvis, om det inte är jättekorta uppdrag. Och alla har väl liksom sin egen uppfattning om, men jag vet inte, alltså hur karaktärerna är och liknande, alltså i uppdragen. Och då tror jag att det blir rätt fel om man, ja, man får läsa allt som händer innan man gör dem. Jo men precis. Sen, jag har väl inte direkt blivit utsatt för att jag blev spoilad för... Ja, men just huvuduppdrag, det kan inte jag påstå. Sen vet jag inte om jag har typ så här magiskt lyckats undvika det i alla år. Eller så. Men hästar blir jag ju spoilad om. Och det, är ju, det blir jag liksom inte typ sur över. Utan nej, jag men bara, det är lite därför som jag brukar säga att jag inte vill ha några spoilers i mitt kommentarsfält. Varken på YouTube eller på Instagram. Men ändå så har jag fått sitta och radera nu. Så många kommentarer senaste dagarna innan Star Stable släppte sina nyheter. För i den videon som de har släppt om festivalen så ser man att det är en uppdaterad dressyrsadel. Och jag är så taggad. Alltså, äntligen. Jag ska göra så många dressyravbits. Jag är så glad. Men långt innan de släppte det här, alltså som Star Stable släppte det, Esme Silverforce hade laddat upp en bild också på den uppdaterade dressyrsadeln och då blev jag taggad i den bilden och det tycker jag är fint. Alltså det är liksom så här, eller alltså ja, i kommentarerna där och bara kolla, och jag tycker det är helt okej liksom, för att då är det någonting som hon jobbar ju för Star Stable. Det är, jag tror ju liksom inte att hon skulle och sprida spoilers och bara titta här. Nej, men jag tror helt ärligt man får sparken om man alltså jag gör hoppas det, liksom. Ju nästan det, eller jag kanske inte sparken, men jag tror inte de blir jätteglada på en. Det beror lite på vad det är kanske, men eftersom hon liksom är anställd hos Star Stable så då var det liksom en helt annan sak. Men innan det så var det så många som kommenterade bara, Jenny, har du sett, det ska komma nya dressyrsadlar. Alltså fine, skriv det till mig i ett DM eller i ett brev i spelet om du vill det. Men att skriva det liksom i ett kommentarsfält där alla kan läsa, tycker jag faktiskt det, alltså jag tycker att det är taskigt. För att jag bryr mig inte om spoilers. Men tog du Ricky-tävlingen nu? Jag tog Ricky-tävlingen. Okay. Men sorry, andra kanske gör det och inte vill bli spoilade. Liksom, ska man inte kunna titta någonstans då? Alltså, sen att säga att man får skylla sig själv för att man tittar på Instagram och YouTube. Det är liksom fine om man söker upp det själv. Men om vi säger att jag har en video där jag håller på och visar min... Jag vet inte. Alltså något som har med något helt annat att göra. Som inte alls har med spoilers att göra. Och så är det någon som skriver det i kommentarsfältet bara för att de... Ja men alltså vill säga att det ska komma. Nej, jag vet inte. Jag tycker det är... Vad heter det? Respektlöst mot andra spelare. Faktiskt. Ja, ja men det är lite så här... Alltså det är nästan lite själviskt. Typ. Ja. För man tänker inte på hur... hur någon annan kan känna som faktiskt... För vissa är ju så här, de vill inte bli spoilade, de vill bli överraskade. Och då är det så taskigt att spoila liksom. Ja, alltså vill man uppleva spelet i den takten som man själv spelar, då ska man ju få göra det. Ja. Sen finns det ju också en annan sida på det här. Och jag är med i ganska många Star Stable-grupper på Facebook. För att det var där liksom det började. Alltså det var liksom stort, eller vad man ska säga, innan Star Stable Instagrams blev liksom en grej på samma sätt som det är nu. Och då är det så här, alltså någon kan lägga upp en bild ifrån ett uppdrag som liksom har funnits i spelet i kanske i flera år. Och sen säger det någon som bara, ah, tack för att du spoilade mig, nu är det inte kul för mig att göra det uppdraget. Och man bara, men, va? Och då kan det vara typ så här, ah, men minns ni från vilket uppdrag man fick den här
hatten eller sjaden eller vad det nu kan vara, och så kan någon skriva det, och så är det någon som kommer att bli arg sen för att den personen inte har gjort det uppdraget än, och bara, ah, jag blev spoilad nu, och man bara, fast du hur tänkte du? Ja. Ja, men det är ju det, det är ju skillnad om alltså Star Stable hade varit ett spel som släpptes för vi säger en vecka sedan. Mm. Om Star Stable hade släppts för en vecka sedan, då hade jag förstått att folk kanske blev lite så här halvsura för att folk pratade om vilka belöningar man fick i vissa uppdrag och vad vissa uppdragskedjor handlade om, för att man själv inte kanske hade hunnit. Om jag säger att man började spela för 4 dagar sedan, medan de som började spela för 7 dagar sedan har kommit längre liksom. Då kan jag förstå att man blir lite så här, men varför skulle ni spoila för? Men när ett spel har funnits i 10 år och man pratar om gamla uppdrag och vad man får för belöningar, då känner jag lite att man får skylla sig själv, för vill man inte bli spoilad, om man håller dig undan från allt Star Stable content på internet i sådana fall. Ja. Det är så jag känner i alla fall. Jo, men samma här. Och jag tror att det är väldigt svårt att låta bli att bli spoilad, alltså överhuvudtaget alls då. Alltså, ja. Och gå tillbaka, alltså någonting som kom för, jag vet inte, 5 år sedan. Ja. Och sen liksom att man, för då skulle ju ingen någonsin få prata någonting om spelet alls. Nej, och det är ju liksom egentligen bara att ha vilket spel som helst, alltså typ YouTube-kanaler som gör playthroughs. Ja, men då spoilar ju de spelet för att de spelar in en playthrough, och ska man gå med den mentaliteten då, alltså jag vet inte, det blir bara så skevt. Ja. Tycker jag i alla fall. Nej, jag blev ju utskälld i, var det igår? Nej, förrgår måste det varit. För att jag hade laddat upp en bild på en häst med ett schabrak som finns vid galoppbanan. Och grejen är att det schabraket, alltså om du hade gjort onsdagen och torsdagens uppdrag, så hade du kunnat köpa det. Men jag blev utskälld i, vänta, onsdag, torsdag, det måste ju ha varit i fredags. Nej, igår då alltså. Ja. Då var det en som skrev till mig. Hon bara, ah, schysst att du lägger upp bilder på det, ni har inte hunnit göra uppdragen. Och jag bara, men alltså jag kan ju liksom inte ta hänsyn till att andra inte spelar i samma takt som jag gör. För att då skulle jag inte kunna lägga upp någonting. Nej, men då för skulle du ju helt ju ärligt. Alltså ska man tänka så, då skulle ju inte du kunna göra onsdagsuppdateringar. Nej. Videos liksom. Nej, jag tänkte åka till ranchen. Ja. Tänkte se om det är några djur som vill följa med hem. Jasså. Mm. Nej, alltså jag hade ju förstått, för att just därför så valde jag ju att, ja, men säga till när vi spelar in onsdagsuppdateringen den här veckan, eftersom vi sov över båda två. Och säga till liksom att om du inte har sovit över eller gjort det här, så titta inte nu. Nej. Men alltså jag hade ju förstått om jag hade laddat upp den här bilden på onsdagen. Men det var inte på onsdagen, utan hade man liksom spelat så hade man varit i fas med uppdragen då och kunnat alltså, men då hade man ju och så sitter jag och försöker att sluta hicka, det låter bara som att jag rapar jättehögt istället, hörde du det? Nej. Let's be Murloc. Det tog sitt upp. Okay. Nej, men det är ju lite så här, jag vet inte. Man hade ändå 2 dagar på sig att spela och sova över. Så då är det lite så här. Alltså fine, jag förstår att man kanske inte hinner varje gång. Men nej, då nej, kan nej, man ju liksom inte anklaga dem som har spelat. Alltså jag vet inte. Nej, och det är lite det här. Det är typ som att låta bli att titta på julkalendern i 3 dagar. Och sen bli arg för att någon berättar, ja, men vad som händer i en grupp för julkalendern. Alltså förstår du vad jag menar då? Ja. Det är liksom, nej jag vet inte, jag förstår inte den grejen riktigt, för att det känns så själviskt, alltså alla andra kan inte ta hänsyn till dig hela tiden liksom. Nej, men det är ju så här, som sagt, har du inte spelat och du vill inte bli spoilad,
vara inte på internet. Nej, alltså alla andra kan liksom inte anpassa sig efter dig hela tiden. Det blir lite märkligt faktiskt. Nej, men det blir så här dubbelt, för man vill ju visa respekt, absolut. Ja. Men samtidigt så måste det ju finnas någon form av realism, för ska man liksom sugarcoata allting så kan man ju inte göra någon, alltså då kan man ju inte göra något content heller. Man kan inte ladda upp några bilder, man kan, alltså det är så här, ska man gå med den mentaliteten då, om man säger att man inte har spelat Star Saber på ett halvår och så lägger jag upp en bild på en Welsh Pony, då har jag ju spoilat att det har kommit två Welsh Ponys. Ja. Nej, men det är lite så, alltså. Och det är så här, ja, jag köper inte riktigt den. Utan vill man absolut inte bli spoilad eller någonting sånt, ja, men då. Då får man helt enkelt ta det ansvaret själv och låta bli att gå in och titta. Ja. Och sen är det ju så att det är ju vissa som, ja, men laddar upp direkt när det har kommit grejer. För att jag såg ju bilder på de här schabraket som går att köpa vid hoppbanan. Nej, galoppbanan. Ja. Direkt på Instagram. Och det var just från sådana konton som jag inte ens följer. Så att man är inte ens säker om man vet att man inte följer konton som brukar spoila eller som är spoilerkonton. Du är inte säker ändå. För att Instagram förstör för och lägger upp annat. Jag får så mycket så här, ja, men du kanske vill följa den här för att du följer det här. Och jag bara, va? Det där är inte ens relaterat till varandra, utan det var bara jättekonstigt. Alltså, Olivia, jag hade en höna, två åsnor och ett föl. Det här var den bästa dagen. Jag har en ko kvar att fösa sen jag är färdigföst. Är du färdigföst? Ja, men jag hade en höna, en åsna. Sen hade jag ett får här vid Äppelunden och så har jag en ko här vid stranden. Ja. Så det var relativt nära ändå. Det är jätteskönt. Men ja, nej, har du något mer du vill tillägga om spoilers, något du vill säga? Alltså jag vet inte, det känns som att man alltså grejen, det här kan man ju egentligen diskutera hur länge som helst om hur man tycker och så, men jag vet inte, jag känner mig väl typ lite färdig. Ja, nej, men alltså det känns inte som att det finns jättemycket mer att säga. Typ, ja, men tänk på andra innan du delar saker kanske. Ja. Och vill man inte bli spoilad så behöver man inte skälla ut folk. Utan håll dig ifrån alla internetsidor, tänkte jag säga. Alla sociala medier. För att det går liksom inte att komma undan det helt. Nej. Om man är ute på Instagram eller på Facebook eller vad som liksom. Nej. Oj. Här börjar vi. Springer du iväg? Ja, men jag kom åt scrollen. Jaha. Oj, vad... Och så sa min pony oi. Den blir busig. Ska vi säga adjö här kanske? Ja. Vill du se hur min häst ser ut när den är magisk? Som att du inte har sett den. Haha. Fast jag tycker den är finare när den inte är magisk. Så. Ja. Så där. Ja, det var det för idag. Ja. Mm. Ni får jättegärna skriva era åsikter. Ni får inte skriva spoilers däremot, då tar jag bort dem. Om det är sånt som Starstable vill inte ha skrivit ut, så vill jag inte se det i mina kommentarsfält. Nej. Nej. Men tack för att du var med, Olivia. Din gulliga lilla pony. Tack för att jag fick vara med. Och tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då. Adjö.